Grejen är att motorn är för smal för den här motorbädden. Så om vi säger att den är där så kommer de så långt innanför. Och så kommer hålet att hamna mitt i där. 35, det är precis på den här kanten. Och det går ju inte att skruva in en skruv där. Ha en mutter under. Det går bara inte. Men då pratade jag med min propellerman. Och han sa att jag skulle kunna borra 2 hål så att man fick ett hål där och ett hål där. Eller också så skulle man kunna ställa dem på snedden så att de står så. Så att man får ett hål där och ett hål där. Alltså på var sida. För jag ska ta ett vinkeljärn. Som det som sitter där. Och svetsa fast här. Så att vi får en vinkel ut. Så. Det som då också är. Det är ju att motorn är för lång för den här motorbädden. Och de här järnen som är nedplastade i skrovet. Men om jag förlänger den här bortåt så blir det vinkeljärn där, eller vinkeljärn där så de kommer hänga i luften. Så då känner jag att jag måste plasta ner någonting där också så att den får tag i skrovet där i den här förlängningen. Idag är en sån här halvledig vardag. Där jag tänkte jag skulle ut och köpa lite grejer för att komma vidare med vårt båtarbete. Bland annat ska jag köpa lite järn lite järnprofiler för att bygga de här stötterna till mesanmasten. Jag tänkte också att jag skulle ut och inhandla en svets. Nu har vi fixat upp hål här. Och det har verkligen varit borra och slipa och fila och dona i 3 dagar nu, höll jag på att säga. Men vi har i alla fall gjort det så stort så att vi har plus minus en centimeter här som vi kan flytta hålet. För det ska borras där någonstans. På den här och fortfarande få in en nyckel så att vi får hålla tag på muttern. Och det kommer att vara från andra sidan. Men det är fortfarande så att vi kan få tag i den. För hålet som sagt var, det kommer att hamna troligtvis precis där uppe på kanten. På den andra sidan, eller på motsatt sida, jag väljer att inte visa hålen på den sidan för att de blev inte riktigt lika snygga som på den andra. Men här har vi då gjort hål här för den här motorbädden är lätt för de här gummi. Och de kommer hamna där någonstans. Där har motorfästet, det kommer att vara så. Och det kan vi ställa lite grann på snedden. För det får plats där, men det kan vi inte göra med det gamla. Så då får vi in skruven mitt på det vinkeljärnet. Eller en bit in i alla fall. Och likadant en bit in på det andra. Det som då är... Oj fasen. Det som det då är, det är att den sista inplastningen, den sitter ungefär här, vid här och här. Så det kommer bli ett kolossalt överhäng på den där. Så då har jag gjort såna här. Så är meningen att ska in på mitten av vinkeljärnet där. Så att de kan planta in där som ser ut så här. Så det är det jag ska göra nu. Jag ska fila till den där så att jag får ner den här emellan. Och så ska jag borra de här 3 hålen som jag pratade om. Sen när jag gjort det så ska jag svetsa fast den här på vinkeljärnet. Och då häftar jag bara fast den här inne, så tar jag ner den och så svetsar jag det färdigt. Och det är därför jag vill ha att det ska skruvas. Men också för att när jag ska plasta de här så lägger jag först 2 lager med glasfiberväv där. Som jag då kan trycka in den här plattan emot. Och det är där att jag har nytta av att jag har borrat upp till 3 skruvhål. Så då får det härda kanske innan jag svetsar här.
fått hit de här 2 vinkeljärnen i motorbädden. Eller fått dit, jag har passat in det. Och så har jag satt 2 skruvar. Jag vet inte om de syns, men de sitter precis där. 2 skruvar i varje sida som håller ihop det. Och då tänkte jag att jag ska punkta fast de här järnen som ska sitta där. Där ska de sitta. En på varje sida. Som sedan ska plastas in i det hela. Så jag punktar fast dem. Och så tar jag ner det så helsvetsar jag det nere. Så slipper jag helsvetsa så mycket i båten. Så då blir det bara de här. Där svetsar jag vinkeljärnen. Sen tänker jag också här där vinkeljärnen ska svetsas ihop. Där tänker jag slipa upp här så att jag får en V-fog. Kanske 10 cm här där det ska vara en infästning. Och sen så en på mitten och sen ut för varje bulthål här. Och sen så tänker jag här under det gamla vinkeljärnet, det är 65 och det nya det är 60. Så jag har en halv centimeter här nere som jag kan svetsa emot. En svets blev det. En ESAB. Jag tror den är på 150 ampere. Och jag har punktat ihop det här med den. Och nu tänkte jag att jag skulle helsvetsa här inne. Och så behöver jag den här. Så behöver man starta den. Det gjorde man på baksidan. Ett vred. Ett vred. Den kommer fortfarande ihop 80 ampere, eller ihåg 80 ampere. Den där sprayen, den där svartgula sprayen som ligger någonstans. Nej. Den var svart. Ja, det var det. Antispatter. Antispatter, ja. Det blir bra det. Antispatter. Papper ut det. Va? Ja, jag är redo. Nu gick strömmen ner. Nu har vi kommit så här långt att vi har svetsat fast de här järnen där ute i änden. Som vi tänker att vi ska plasta in på bägge sidor. Och sen så var det också det här med att vi skruvade fast dem med 2 skruvar. Inte 3 utan 2 skruvar. Så att nu tänker vi så här. För innan så hade jag tänkt att jag skulle ha svetsat det här, plastat in det, satt på motorn. Och sen fixerat på propellerröret och propellern och allt det här. Nu tänker jag så här. Att eftersom att jag nu har gjort så där att jag har skruvat fast dem. Så kan jag testa att dra fram motorn på det här. Fixera det i förhållande till med propelleraxel och så vidare. Så det vi ska göra nu det är att slipa det här där borta. Se om det är mer av det där som ska plockas borta på den här rumpan som det var någon som kallade den för. Sätter vi upp motorn och så fixerar vi in
propellerröret. Så flyttar vi under motorn igen och så plastar vi ihop alltihopa. Vi ska slipa upp den V-fogen som ska vara här där de här järnen ska svetsat ihop. Och sen tänker jag också göra någon liten utfasning under så att jag kommer upp lite högre och lägga en svets. Och det här, det gör ju också att vi ska ha dit motorfästena som antagligen ska sitta precis där. Det kan ju vara så där så att det spelar någon centimeter hit och någon centimeter dit. Och där är det ju perfekt att man har en glasspinne i handen som pekpinne. Ja, men då är det perfekt att jag har gjort så där att jag kan att de här skruvade. Så då kan jag placera hålen var jag vill ha dem. Så det här det underlättar väldigt mycket att jag har gjort de här hålen i som jag kan skruva fast dem i. Ba ba da ba da ba da.